Så, hörs jag? Härligt. Jag heter Patrik Jönsson och jag är ordförande i Vitex valberedning och jag har blivit ombedd idag att öppna årsstämman 2026. Och därför vill jag börja med att hälsa er varmt välkomna och förklarar härmed stämman öppnad. Och det första vi ska göra idag är ju att välja en ordförande till stämman. Och då har valberedningen lämnat ett förslag att välja styrelsens ordförande, Lars Stenlund, till ordförande vid dagens stämma. Och då undrar jag om det finns några ytterligare förslag. Då undrar jag om stämman kan välja Lars Stenlund till att vara ordförande på dagens stämma. Härligt. Då konstaterar jag att vi har valt dig, Lars. Välkommen upp. Så. Då ska vi se. Tack för förtroendet. Står i mitt talkort här. Och jag ska börja med att prata om utrymningsvägar. Och där är det gröna skyltar och gröna skyltar och en grön skylt. Fast vart det leder vet jag inte, men det står en sån där utrymningsgubbe där i alla fall. Så då vet alla vart det är. Och om stämman skulle bli oerhört spännande så har jag fått veta att vi har en hjärtstartare i receptionen. Bolagets CFO Peter Lidström har accepterat att vara sekreterare och föra protokollet. Okej, informera om att i protokollet kommer att noteras om alla beslut var enhälliga eller inte. Stämman spelas in där borta. Så det är möjligt att följa det här från vår hemsida utan rätt att rösta eller yttra sig. Och det finns också vissa inbjudna gäster och rådgivare som anmäler sig. Och andra hangarounds finns i lokalen. Men jag föreslår att vi godkänner stämman kan följas på hemsidan och att de personer som jag har nämnt också får närvara. Kan stämman godkänna detta? Det här börjar bra. Då ska vi se, då har vi upprättande av röstlängd. Och då ska Peter ta det här. Tack. En preliminär röstlängd har delats ut som innehåller de aktieägare som var införda i aktieboken den 20 april 2026 och som anmält sig till stämman på föreskrivet sätt. Vi har prickat av närvarande aktieägare mot den preliminära röstlängden och det föreslås att den upprättade förteckningen fastställs att gälla som röstlängd vid stämman. De aktieägare som deltar genom poströstning framgår av förteckningen. Det justerade aktie- och röstetalet enligt den justerade röstlängden blev sammanlagt 2 490 000 A-aktier respektive 20 773 012 B-aktier och totalt 45 673 012 röster. Det utgör då 58,8% av det totala antalet aktier och 73,7% av det totala antalet röster i bolaget. Då har vi och då frågar jag om stämman kan godkänna förfarandet samt att förteckningen som vi har fått uppläst ska kunna gälla som röstlängd. Tack. Jag konstaterar att vi har godkänt röstlängden. Så, då har vi godkännande av dagordning som ni har på skärmarna. Den fanns intagen i kallelse till dagens stämma och den har funnits tillgänglig här i lokalen också. Kan stämman godkänna förslaget till dagordning? Tack. Frågor som rör ett visst ärende så kan man naturligtvis ställa frågor i anslutning till det. Det huvudsakliga innehållet i förslagen
till dagens stämma har angetts i kallelsen. Fullständiga förslag har hållits tillgängliga på vår hemsida och vårt kontor inom föreskriven tid. Och det har också skickats till de aktieägare som begärt det. Det finns även handlingar tillgängliga här i lokalen. Så med detta kan stämman anse att handlingarna lagts fram i behörig ordning. Då har vi punkten val av en eller två justeringspersoner. Och då frågar jag, vi har ett förslag på en justerare. Kan stämman nöja sig med att vi har en justeringsperson? Tack. Och förslaget är Göran Hedsberg. Göran. Där har vi Göran. Så då vet ni alla. Kan stämman välja Göran Hedsberg till justeringsperson? Tack. Sen har vi prövning om stämman har blivit behörigen sammankallad. Den har funnits tillgänglig på vår hemsida sedan den 30 mars 2026 och publicerad i Post- och Inrikes Tidningar, vilket så vitt jag vet inte är en tidning längre utan en hemsida. Den 31 mars 2026 och samma dag så har vi annonserat i Dagens Industri att kallelse har skett. Och med detta så har vi alltså gjort det i enlighet med aktiebolagslagens och bolagsordningens bestämmelser om tid för kallelse och kallelsesätt. Så med detta kan stämman förklara årsstämman behörigen sammankallad. Tack. Då har vi framläggande av årsredovisning, revisionsberättelse samt, och det nu blir tungstäppt, och koncernredovisning och koncernrevisionsberättelse. Och årsredovisningen har inom föreskriven tid funnits tillgänglig på Vitex kontor på hemsidan och har skickats till de aktieägare som begärt det, eller hur Göran? Ja. Den finns också tillgänglig här i lokalen. Och nu är det dags för examen, Olle. Välkommen upp. Så, tack så mycket. Hoppas att jag hörs lika bra. Perfekt, bra. Olle Backman heter jag, vd och koncernchef här på Vitec. Och jag ska lägga fram då årsredovisningen och berätta lite grann om vad vi gör, hur vi gör och naturligtvis hur det gick i fjol. Och avrunda det hela med hur det går hittills i år. Vi har ju passerat det första kvartalet redan. Men om vi tittar på den lite större bilden, vi zoomar ut. Vitec som ni vet, vi är ett programvarubolag. Vi levererar affärskritiska standardiserade programvaror för en mängd olika branscher. Vi befinner oss i Umeå, så det är här vi har vårt huvudkontor. Det här är vår grund. Kommer tillbaka till lite det från historien. Vi har ju varit ett noterat bolag ganska länge. De första gången var ju 1998 redan på dåvarande innovationsmarknaden. Men sen har vi varit på Nasdaqs huvudlista sedan 2011 om jag minns rätt. Och nu är det på Large Cap. Vi har ett vackert kontor här några kvarter upp bara i Umeå, men vill man ha en ännu vackrare utsikt möjligen, då får man åka till Oslo, för det är bilden ni ser där, det är kontoret i Oslo, deras utsikt. Norrmännen ska alltid ha det lite finare än vi svenskar. Men så är det i det här fallet. Vi har hållit på ett bra tag. Ni såg på den här filmsnuttarna som rullade innan bilder bland annat ifrån vårt 40-årsjubileum som vi hade i fjol. Vi grundades ju 1985, så det här är det 41:a året i verksamheten av de här två snyggingarna. Vi har ju bägge i lokalerna här nu. Lars har ni redan sett. Vi har ju Olof här också, sittandes där. Våra två grundare och huvudägare som kom på den briljanta idén att använda sina forskningsrön från universitetet till att även bygga en programvara och sedermera börja sälja den. Så att det är lite grann till grunden utav detta. Ser vi på koncernen idag så brukar vi alltid börja med kundperspektivet. Vi har närmare 27 000 betalande mycket kunder idag. Detta är bara business to business kunder. Vi säljer ju inte till privatpersoner eller något liknande, så att det är rena business to business. Vi har 49 så kallade affärsenheter. En affärsenhet är egentligen ett bolag eller en mindre koncern, så att säga, men vi har valt att kalla dem för affärsenheter.
Vi har egna resurser eller egen personal i drygt 13 länder idag. Omsättningen proformamässigt, det vill säga när vi lägger till de senaste förvärven, vi har gjort det uppe och i närheten av 3,9, nästan 4 miljarder. 86% av de här 3,9 miljarderna är vad vi kallar återkommande intäkter och det är en väldigt väsentlig del av vår affärsmodell. Det är någonting vi tycker väldigt mycket om. Det ger oss en god stabilitet, det ger oss en förutsägbarhet och det gör oss också att vi kan vara långsiktiga i allt det vi gör. Så därför är det en väldigt väsentlig del av affärsmodellen. Och till min hjälp har jag nästan 1850 kollegor. Ni ser fördelningen på intäkterna där geografiskt. Sverige är ungefär men 25% av vår verksamhet. Så 75% av vår verksamhet är idag utanför Sverige om man ser rent intäktsmässigt. Det här ger oss en väldigt bra riskspridning. Vi är inte beroende av något enskilt land. Tittar vi på kundfördelningen, samma sak det, ni kan läsa om det i årsredovisningen, så har vi en väldigt bra riskdistribution där. Vi är inte beroende av någon enskild kund. Och tittar man också på vertikaler, vi säger att vi har vertikala programvaror. De olika vertikalerna där vi är verksamma så är det 22 olika vertikaler, så det gör att vi heller inte är beroende av någon enskild vertikal eller bransch eller nisch som man säger. Det här ger oss en bra riskspridning. De största som ni ser här är ju fastigheter, då property management som det heter. Det är energi, det är hälsa, hälsovård, det är bil eller bilförsäljning och bilverkstäder, finans, media och så vidare. Och det här, ibland förvärvar vi bolag där vi lägger till i de här vertikalerna, ibland så skapar vi en ny vertikal. Och det här är också en del av vår förvärvsstrategi, att vi är ganska agnostiska när vi tittar på det här. Vi kan gärna köpa en ny vertikal, därför att det gör ingenting att inte vi från ledningen möjligtvis kan allting om, när vi köpte den första inom tvätterier till exempel. Jag visste inte särskilt mycket om programvaruindustri i just tvätterier, men vi kan programvaruindustri. Men expertisen ligger ju i dotterbolagen. Så att det är så vi kan växa genom flera. Man kan tycka att det blir väldigt snurrigt annars, hur kan man hålla koll på allt det här? Men den här kontrollen och den här kunskapen inom vertikalen, domänkunskapen kallar vi det för, den ligger ju i respektive dotterbolag och det är där den gör nytta. Ser vi då på kännetecknar, vad är liksom den här vertikala programvarumarknaden, några karaktärsdrag så att säga. Det ena är, man brukar säga att det är höga inträdesbarriärer eller vi har väldigt stora vallgravar kring de här vertikalerna och bolagen. Och det här gör ju att det är just affärskritiska system. Det är ingenting, eller enkelt uttryckt så, om inte vår programvara fungerar så fungerar inte kundernas verksamhet. Det är någonting helt väsentligt, någonting går sönder, det fungerar inte. Man brukar säga att det finns alltså inget utrymme för fel i de här programvarorna. Man kan inte ha ungefär rätt på ett recept till exempel på ett apotek, utan man måste ha precis rätt. Vi kan inte ha ungefär rätt när vi gör en pensionskalkyl eller någonting liknande på svenska banker eller fonder. Så att det är nolltolerans för fel. Liksom. Det här gör att det är ingenting som man lätt byter ut. Det är heller inte ett enanvändarbeslut. Det är inte så att en enskild användare som kanske tycker att det här var en himla tråkig programvara. Det är inte ett enskilt medarbetares beslut, utan det här är ledningen, det är till och med styrelser ibland som beslutar. Man ska byta ut de här programmen. Eller det är ganska små kundmarknader, så vart och ett av våra dotterbolag är ofta ledande. Ibland är de störst, ibland är de 2, 3 eller 5 något sånt där. Men det är som topp 5 vanligtvis i sina respektive branscher, trots att de var för sig är ganska små. Och det här gör ju också ett skydd. Det innebär att de här stora programvarudrakarna, de kommer ofta inte och tittar på just varför ska man slå sig in och investera sig in och slå en etablerad spelare i en marknad som kanske totalt är 100 miljoner kronor. Och vi kanske har 60-70% av den. Att man ska liksom investera sig in och tro att man ska kunna få avkastning på den investeringen, den är ganska låg. Ganska få underleverantörer, och det här är egentligen det omvända som är det intressanta, utan vi gör den här utvecklingen med egna resurser. Och det kommer kopplat till den här domänkunskapen, för man kan inte, det är inte bara generell liksom, kunskap att programmera eller kunna sälja eller någonting liknande, utan du måste kunna det precis för den här vertikalen. Så det är när man har den här domänkunskapen som det gör. Det kan man inte köpa ifrån en konsult på stan, för de har ju uppenbarligen inte den kunskapen.
Och då blir man kundens alternativ. Det finns oftast ganska få spelare. Det är liksom 2, 3, 4, 5 konkurrenter vanligtvis per marknad. Man kan naturligtvis inte undgå att prata lite AI och innovation. Vi tycker det här är jättespännande och bra. Vi ser det ju mer som evolution och inte revolution, för det kommer teknikskiften. Har man hållit på i 40 år så har man varit igenom ett antal sådana här teknikskiften. Ja, det går lite fortare, men återigen, ingenting udda för oss att ta oss an ny teknik, att jobba med innovation och de här bitarna. Och vi ser en fantastiskt ökad användning internt, och vi har ju lite olika perspektiv. Vi jobbar naturligtvis med vår interna effektivitet i det här, men också i kundapplikationer, vad vi kan erbjuda till våra kunder för det där. Och det är några exempel här ifrån våra dotterbolag, Olyslager som ligger där på autosidan till exempel. Det är en optimeringsprogramvara för smörjmedel och fetter. Visst låter det jättespännande. Så att här kan man då en verkstadsägare, han kan liksom ta sin telefon, tar man en bild på registreringsnumret och så slår man in det på hemsidan och så kommer det upp en matchning precis för vilka oljor och fetter och smörjmedel som är rekommenderade för just det här fordonet. Och det gör att de effektiviserar sin verksamhet, och de betalande kunderna för oss, det är ju oljebolagen där bakom. Så att ju mer man använder det här och ju lättare vi gör det och ju mer tillgänglig den är, desto bättre betalt får vi i slutändan. Så att det är ett fint exempel på det. Och där är naturligtvis de här matchningsmotorerna är ju idag så att säga drivna av AI, gör det hela mycket effektivare. Vi kan översätta dem, vi kan tanka in den här datan som ju ändrar sig i ganska stor utsträckning var och varannan månad. Jag var inne i ett finskt bolag som jobbar med organisationer, typiska idrottsorganisationer, liksom föreningar och så vidare. Här är det ju att skapa hemsidor, skapa kommunikation med sina medlemmar och sådana bitar. Och då har vi jobbat väldigt mycket med säkerhet, och vi har olika AI-motorer som lär sig att detektera spam och liksom andra saker, så att man inte får, det fastnar liksom i flöden och annat om man ska informera om en årsföreningsstämma eller någonting liknande. Roid är ju också ett finskt bolag inom hälsovård. Det finns en lagstiftning i Finland som säger att man måste ta fråga, eller när du varit på vårdcentralen så får du en fråga, säg hur var ditt möte där? Levde vi upp till förväntningarna? Fick du den vård du behövde? Och så vidare. Och det där är ju bra på alla sätt, men det är inte bara ja och nej, utan här finns det mängder med fritext. Besökarna eller vårdtagarna skriver en massa text. Och all den här kommer in och så måste vi kunna processa den här, så att det är ju en AI-snurra där som liksom processar den här informationen, mängder med löstext så att säga, som ska leda upp till rekommendationer till vårdgivarna för att de ska kunna ge en bättre sjukvård. Sen det sista är energi, någonting vi hållit på med väldigt länge. Det är ju en programvara som ger då råd och stöd och optimeringar till våra nätbolag och våra produktionsbolag som vi har på elmarknaden. Och det här är ju förutsägelser eller prognoser som baserar sig liksom på statistik, om det är väder, det är produktion, det är konsumtion och det är hur man använder energi. Och idag vi har en AI-modell som i sin tur bygger på de andra 20 bäst använda AI-modellerna som så bygger ihop så att vi får ett mycket bättre utfall, så att vi ger en bättre produkt till våra kunder som är nätbolagen. Så att här är bara några exempel på det kundnära, men mycket mer sker också på insidan som jag sa med den inre effektiviteten, så att vi kan göra mycket mer framöver. Så att här ser vi fram emot. När ni har sett den här bredden så undrar man hur håller man ihop en sån här koncern då? Ja, det gör man med värderingar och med kultur. Och det här har ni sett förut, det är inga ändringar, och det är väl poängen att det här ska inte ändra sig särskilt mycket, för vi tycker att vi har fått till det här bra. Värderingarna har vi kokat ner i våra 3 huvudvärderingar där. Det är ju produkterna, det är våra grund. Vi är ett produktbolag, vi är inte ett konsultbolag, vi är inte ett tjänsteföretag, vi är ett produktbolag. Vi försöker göra det hela enkelt. Det är väldigt svårt att göra saker och ting enkelt, men det är mer ett förhållningssätt till att jobba med effektivisering egentligen. Och sen öppenhet och förtroende, det är ett absolut måste i en decentraliserad organisation. Att våra dotterbolag ska lita på att vi stöttar dem. De ska kunna tala om för oss när det går bra, det är jätteroligt. De måste tala om för oss när det går mindre bra, så vi kan hjälpa till eller rätta till eller på något vis stötta dem. Och det här tycker jag fungerar väldigt bra. Varumärkeslöftet är en liten personlig favorit. Den har vi valt att inte översätta för den är så himla klatschig på engelska. To rely on today and tomorrow. Men ni som kan läsa engelska, ni förstår att det är att vi ska vara att lita på.
idag, men ännu viktigare att kunderna ska lita på oss imorgon. Och är de det, litar de på att vi ska lösa deras problem imorgon, då har de ingen anledning att lämna oss. För är man marknadsledare på en liten bransch, då är det absolut viktigaste att behålla kunden. Så att de andra bitarna har inte ändrat sig särskilt mycket under åren, och gör vi allt det här rätt så tror vi att vi ska vara med och bidra till en vision vi har, som är då skapa ett klokare och mer hållbart samhälle framöver. Hur vi gör det här, inte minst viktigt, det är ju genom den decentraliserade organisationen. Så vi är en väldigt platt organisation med ganska få människor som jobbar centralt, och allt arbete sker där ute. Jag ska visa mer på det sen. Förtroende. Vi har ett stort förtroende, och det går åt bägge håll. Det är det här trust and transparency som vi hade i våra värderingar. Fokus är någonting vi tror på väldigt mycket också, så att man fokuserar på att lösa kundens problem och allting annat här och nu. Inte springa iväg och säga att gräset är grönare där borta, eller att jag ska lösa mina inhemska problem om man till exempel har lite problem på sin hemmamarknad, men jag ska bara börja exportera, jag ska springa bort dit och göra det, så kommer allting bli mycket bättre. Funkar sällan, utan det är fokus som gäller. Men ändå vara nyfikna på nyheter. Ni som såg på 40-årsjubileet, vi hade en så här tjusig fin bok jag hade skrivit, Driven av nyfikenhet, som titeln på boken är. Det kommer ju från våra grundare och deras experimentella ådra där. Så att nyfikenhet, jätteviktigt, och ifrågasätta inte bara teknik utan hur vi jobbar, arbetssätt. Och sen tillväxt naturligtvis. Vi är ett tillväxtbolag, vi tycker om det. Men det ska inte vara på bekostnad av kvalitet, eller det får inte ske hur fort som helst så att vi liksom snubblar längre fram. Men absolut, tillväxt är viktigt för oss. Och den här tillväxten kan man beskriva på det här sättet. Det här är ju inte något så här matematiskt korrekt, utan den här är mer ett sätt att beskriva att saker och ting tar tid. Vi är väldigt medvetna om att det tar tid. Det tog ju 10 år för de som var minnesgoda och gå från 0 till 10 miljoner. Det är väl bara Olof och Lars som kommer ihåg den tiden möjligen. Ja, jag ser några där borta som kanske kommer ihåg det också. Bakre raden. Och sen tog det 10 år till att gå liksom från de här 10 till 100, alltså från 100 till 1 miljard. Och så förstår ni att det tar tid. Och det här är ett ganska kraftfullt besked att ge när man pratar framförallt med bolag som vi ska förvärva. För om vi säger att vi står i konkurrens med ett riskkapitalbolag, de kan inte stå och säga det jag just sa. Att vi vet om att det tar tid, och vi tål det, och vi kan fixa det här över tid. De har vanligtvis lite mer bråttom än så. Men vi tycker ändå om tillväxt, så man får inte blanda ihop det med att saker och ting måste liksom gå i en viss riktning. Men vi kan vara ganska tålmodiga i det här. Pratar vi ändå om förvärv, det är en stor del i den strategi som vi har. Det är att vi letar ju efter väl etablerade, mogna, fina bolag. Vi går inte in i de här tidiga skedena i förhoppningar eller något annat, utan de här bolagen finns då ett antal kriterier som vi letar efter. Och de här kriterierna är då, om man ser på de här staplarna där som man kan dra upp, det är ju etablerade företag. Man ska ha en egen programvara, det här vi pratade om, att man är i kontroll på sin egen produktion och sin egen produktresa. Man jobbar naturligtvis i en vertikal, motsatsen till vertikal är ju horisontell. En horisontell programvara, det är ju någonting som är generellt, som kan användas i vilken bransch som helst och av vilken anledning som helst. Hyggligt hög andel av de här repetitiva intäkterna, att man redan har det som intäktsmodell, väldigt viktigt, för det är svårt att vrida om det fokuset helt och hållet. Så att en bit på vägen i den, och gör man allt det där, ja då är man lönsam till att börja med, annars har man gjort någonting tokigt. Så att det gör att vi går inte in i sån här turnaround-situation, vi försöker liksom köpa någonting billigt och tro att vi ska komma med något magiskt trollspö där och få allting att bli bra. Utan det är fina bolag till att börja med som vi gör ännu bättre över tid. Det här har vi hållit på med ett tag. Vi började förvärva det första bolaget där 98. Och så tassade vi oss fram fortfarande i samma vertikal inom fastighet och energi här i Sverige. Och sen från drygt 2003 så har vi haft det som en strategi att verkligen förvärva bolag. Och det där spann på. 2011 gick vi utanför svenska gränsen, gick in till Norge, och sen har vi liksom plockat in de nordiska länderna, sen vart det Nederländerna, sen vart det Belgien och nu i fjol även Polen då. Och det är samma sak där, det här agnostiska. Vi tittar gärna på andra länder än de här. Därför att kunskapen, hur man driver de här, den ligger i de där bolagen, medan vi vet mer generellt i hur det är att driva ett mjukvarubolag. Vi tror att man kan komma in och få mycket värde att vara en del av koncernen.
När vi väl har fått in dem, det låter enkelt, vi köper ett bolag, det är att ta hand om dem sen och leva med dem som det är krångligt. Då har vi liksom delat upp den här integrationsprocessen i 3 delar kan man säga. Det ena är att introducera, det här sker väldigt kvickt. Jag menar, dag 1 så står jag och M&A-teamet och vanligtvis något till i ledningen och hälsar alla välkomna. Hej, vi är Vitec, vi har just köpt er, och så berättar vi vilka vi är, ungefär som jag gör här idag. Och sen stannar då andra delar i ledningen kvar. Vi kommer in med ekonomi, vi kommer in med säkerhet och IT och sådana bitar och gör en väldigt, väldigt snabb liksom introduktion på det vi måste ha reda på. För att vi är ett börsnoterat företag, vi måste ha koll på vissa saker. Och det gör vi bums. Sen får det ta lite mer tid att lära känna varandra i den här connect-fasen, och den kan ta liksom några månader. Där vi då går igenom, okej, i vilken takt ska vi göra den här integrationen? Och vilka steg ska vi göra? Och till slut så är det liksom den andra, alltså inkludera-fasen, den kan ju ta ganska lång tid. Liksom, och kanske inte alltid, den blir inte nödvändigtvis helt och hållet klar för en bra mycket senare än de där 12 månaderna till och med. Men då är vi liksom okej, då är vi liksom tillräckligt bra, vi har säkerhet, vi har information, vi har annat, så då kan man utvecklas vidare. De sista 13-14 månaderna har vi gjort 4 förvärv. 2 i fjol och 2 hittills i år. Holländska Integri och polska NMG då i fjol. Vi gick in till ett nytt land och Polen där, och i början på det här året var vi också i Nederländerna, köpte Autonet och svenska Infometric. Och ni ser storlekarna här, det var 30 miljoner, någon var 100 miljoner, någon var 50 miljoner, någon var 140 miljoner, och det är ungefär så här det ser ut. De är i snitt 50-60 miljoner omsättning. Bolagen, några lite större, några lite mindre. Men ni ser att de har de här karaktärsdragen. Hyggligt andel återkommande intäkter, en bra affärsmodell, de är etablerade spelare på sina respektive marknader. Styrningen då, den är egentligen ganska enkel. Om vi ser den här kärnan, den här röda stora cirkeln i mitten, det är liksom affärsenheterna. De har de egna resurserna som behövs för att driva sin verksamhet. För det är ju fristående bolag när de kommer in i våran koncern, så att de har allt det här. Sen kan vi ta den yttersta ringen som är den mörkblå där. Då har vi vissa funktioner centralt. Naturligtvis intern IT, men även drift. Vi har egna datacenters, vi har finansfunktioner, vi har HR, vi har kommunikations och så vidare. Det kan man liksom köpa av koncernen om man vill det, om man har behov, och vi är konkurrenskraftiga och vi gör ett bra jobb, så att säga. Och i lagret däremellan så är det något vi kallar för VPO, en Vice President of Operations. Det är den roll vi har som är då det här kittet emellan. De här som är då representerar koncernen när de är ute hos affärsenheterna, men representerar affärsenheterna när de jobbar med mig och övriga i ledningen. Och ett mer traditionellt sätt är kanske man ser en sån här organisationsbild. Det här lagret med VPO, det är de som är på raden där. Vi har alla, ni sitter där bak, ser jag er, gänget. Varje sån här VPO har ungefär 7-8 bolag var. Och de här har ingen annan roll. De här jobbar bara med egentligen affärsutveckla och stötta och coacha, men även då ställa krav på de här bolagen. Och det är inte så att vi har någon sån här styrmodell där man sitter och har ett styrelsemöte en gång i kvartalet och är ganska så att säga distanserad ifrån dotterbolagen, utan här jobbar vi supernära dagligdags med dotterbolagen för att göra dem bättre och bättre över tid. Så att det är en otroligt viktig roll. Så att där har jag en fantastisk hjälp ifrån det här gänget med VPO:er. Så att om ni har tur så kan ni haffa någon sen här ikväll och fråga om kluriga frågor. En riktig superkraft som man har i en sån här koncern, och en som kanske är den mest påtagliga biten för en enskild medarbetare, det är ju hur vi delar med oss av kunskap inom koncernen. För annars om man blir förvärvad av en koncern så märker man som enskild medarbetare inte så himla mycket av att okej, jag fick ett ny logga som kom på lönespecen eller något sånt där. Men annars den dagliga verksamheten, den ska ju fortsätta som vanligt i stor utsträckning. Men den största nyttan egentligen är att komma tillsammans och dela kunskap. Därför att vi håller ändå på med samma sak. Vi är ju vertikala programvarubolag allihopa. Det är inte så att vi köper någonting annat än mekanisk verkstad plötsligt, utan det här är verkligen, det är vertikala programvarubolag som alla gör saker och ting på ungefär ett snarlikt sätt, men exakt unikt mot varje vertikal eller varje kundgrupp. Den unikiteten finns, men huret man gör
hur man programmerar, vilka affärsmodeller, vilka databaser man använder eller något liknande. Det är ganska så samstämmigt. Och det gör vi vad vi kallar sharing forum, eller man delar med sig. Och det här är verkligen superkraften. Så det här är ett axplock av de här olika forumerna som finns. Så här träffas man 2-3 gånger om året, vanligtvis ett digitalt möte på 45 minuter där 2 eller 3 bolag presenterar hur de har löst en specifik fråga. Och då kan vi vara väldigt spetsiga och direkta. Att det är liksom de som lyssnar in på de här forumerna, det är de som är intresserade av exakt den här saken. Det är inte att de lyssnar på någon chef som mig som står och pratar liksom generellt så här som jag nu gör det för er. Utan då är det verkligen otroligt spetsigt och direkt att så här har vi löst en situation inom det här området. Och det blir ju otroligt mycket intressantare. Och sen kan man då liksom dela med sig av de här kunskaperna så att vi kanske kan hoppa över några utvecklingssteg. Vi kan undvika att göra misstag och helt enkelt få fart på tillväxt och göra saker lite bättre på ett snabbare sätt. Så att det är en stor, vad vi kallar superkraft inom koncernen och också en stor anledning till att sälja till ett bolag som oss. Du är väldigt ensam som ett litet enskilt bolag där ute. Man ska kunna allting och göra allting och ha 1000 års erfarenhet och så här. Men här kan man liksom komma in i den här gemenskapen, koppla upp sig mot det här nätverket och få hjälp av handgripligen sånt som faktiskt har gjort det du sitter och kliar dig i huvudet över. Så att det om hur vi driver oss lite internt. Idag har vi årsstämma. Vi har en mängd aktieägare här. Så här ser ju våran aktieägarlista ut för närvarande. Vi har väl en stor del av er på topplistan närvarande här idag. Det är extra roligt. Så att vi har en bra representation här. Totalt sett är ni ju 13 800 aktieägare. Så att det är en hel del. Alla 13 800 är inte här. Ni är drygt 175 av er här idag. Men jag brukar säga att det är en bra blandning av kött och blod och institutioner som är väldigt långsiktiga och stöttande i vad ni gör. Så att, det är vi stolta över. Vi lägger också fram vår hållbarhetsredovisning idag. Jag tänkte ta några ord om den bara också. Det här är ett sätt att se på värdekedjan, liksom hur vi adderar värde genom de olika processerna. Man brukar dela in det i uppströms. Det är alltså våra leverantörer, våra partners och våra insatsvaror och i den mängd som finns där. Och så har vi vår egen verksamhet där i mitten. Naturligtvis vår egen arbetskraft, vårt så att säga, avtryck, det vi jobbar med. Sen har vi nedströms och det är ju våra kunder och deras verksamhet. Jag kan säga den absolut största avtrycket vi kan göra, det är ju nedströms. Vi är ett programvarubolag, vi är ju inte någon industri, så vi har inte så himla mycket på den här uppströmsbiten och vi har ingen egen så att säga, fabrik eller någonting annat. Vi ska naturligtvis sköta oss och våra egna avtryck. Utan det stora avtrycket vi kan göra, det är ju nedströms. Vad gör vår programvara för nytta ute hos de olika intressentgrupperna, våra kunder och våra kunders kunder och slutanvändare. Där kan vi göra ett riktigt stort avtryck i det här. Vi jobbar med de här 4 fokusområden. Det är ingen nyhet, det har vi haft i årsredovisningen de senaste åren. Vi brukar prata om ett ansvarsfull responsible growth, enabling products, empowered people och reduced footprint. Det är de 4 områdena vi jobbar med. Ser vi på hur vi skötte oss då utifrån de mål vi satte upp själva, så har vi satt mål då fram till 2030. Vi börjar mätperioden 2019 och vi är väl bra på vägen. Vi fick ju lite hjälp av coronaepidemin där som ni ser om vi just ser på avtrycket, för det är klart en stor del av vårt eget avtryck, det är våra resor och annat, för ni såg det, vi var en stor bredd i koncernen. Det är våra inköp av IT-material och våra datahallar som är liksom de stora avtrycken för egen del. Men vi ligger ganska hyggligt till på väg mot de här målen då vi har 2030. Och det här kan ni läsa mer om i en stor del i hållbarhetsrapporten som finns som en integrerad del av årsredovisningen. När vi ändå pratar årsredovisning då, lite siffror, helåret här. Hur gick det i fjol då? Ja, gick hyggligt får jag väl säga. Total tillväxt på ungefär 9%, 3,6 miljarder omsättning i fjol jämfört med 3,3. Repetitiva andelen, den här vi pratade om, den är hög och fin, den är på 88%. Ebitda-resultatet backar vi lite på 4%, medan cash ebit, som är kanske inte någonting som är särskilt vanligt använt, men det är vårt interna mått som är väldigt nära
kassaflödet eller liksom kassagenererande. Då har vi tagit bort alla redovisningseffekter av aktiveringar och avskrivningar och sådana saker, utan det är liksom pengar ut, pengar in i respektive enhet. Så att det är ett väldigt viktigt mått och det är det vi mäter internt när vi som tittar på alla affärsenheter. Det ökade med 2% och det gjorde även rörelseresultatet som är ju resultatet före räntor och skatt då. Och längst ner så ökar vi då årets resultat med 6% och vinst per aktie med 2%. Zoomar vi ut lite över tid, för jag tycker Vitec är verkligen ett bolag man ska titta i långa tidsserier för att vi har en väldigt stabil verksamhet. Och det här är de senaste 10 åren. Hur det har gått. Ni har staplarna där med återkommande intäkter och totala intäkter och vårt resultat. Och ser vi då på de här siffrorna, de här 19, 21 och 22, det är egentligen det som är riktigt. Vi ökade totala omsättningen i snitt över de här 10 åren med 19%. Vi har ökat den repetitiva andelen, den här som vi verkligen tycker om, där det är hög kvalitet i intäkterna, med 21%, lite mer än den totala då. Och då har vi kunnat öka vinsten med ännu mer över den här långa tidsserien med 22%. Och det är den här ordningen vi vill se, att vi vill öka vinsten mer än vad vi ökar omsättningen, för det är ett mått på att man blir mer effektiv. Vi nådde inte riktigt det i fjol, det var liksom, jag skrev det i vd-ordet också, det var inte så här 100 nöjd med just den. Vi ökade totalt sett, ja, men inte riktigt den här effektiviteten. Ser vi då på hur vi har vuxit i fjol, så det ena är ju en organisk växt, det vill säga det är merförsäljning och sånt som är från våra kunder. Vi har en valutaeffekt och sen har vi det vi förvärvar varje år. Och ser vi då i fjol så hade vi ungefär 0% i organisk tillväxt. Sanning med modifikation får jag väl säga då. Vi har 2 delar i våra repetitiva intäkter. En som är de stabila återkommande abonnemangsintäkterna. De ökade faktiskt med 6% per år. Och sen har vi en transaktionsbaserad del som går lite mer upp och ner med kundernas, liksom, vad de spenderar. Det kan vara på hur många sms man skickar, hur många kartor man då tar in, men även då energi. Mycket energi som går genom våra böcker som vi då säljer för våra kunders räkningar, och så får vi en liten marginal på det. Den gick ner väldigt mycket, så det var det som gjorde att, så att säga, totalmixen mot noll. Men sen hade vi lite valuta motvind som vi kallar det. Svenska kronan har ju stärkt, så det kan låta bra, men har du som vi då 75% av verksamheten inte i svenska kronor, så går det där emot oss istället, så vi fick lite tuffare så vi tappade 2% på det. Och sen förvärvade vi fina bolag då som gjorde 12%, så att mixen av de där vart då 9 tillsammans. Ser vi då vinst per aktie, raden allra längst ner, det som oftast intresserar aktieägarna och oss själva, det ökade ändå då, som jag sa där, med drygt 4%, och i snitt så har det ökat med 15% över den här 10-årsperioden. Det gör att det finns ju ett förslag senare idag på ökad utdelning, och i sådana fall, om stämman fattar det beslutet, så är det för 24:e året i rad. En imponerande tidsserie för vilket bolag som helst. Vi är en av mycket få bolag på Stockholmsbörsen som har lyckats med det här konststycket. Ser vi då hur det har gått hittills i år, hur har starten varit? Första kvartalet, vi släppte rapporten här förra veckan. Då tycker jag vi är tillbaka i det här skedet som vi vill ha. Vi ökar intäkterna med 9%. Vi ökade resultatet där med 11%, som ni ser, cash, EBIT och EBITDA. Vi ökar rörelseresultatet med 13% och raden längst ner med hela 19%. Så det är vi tillbaka till det här att vi ökar resultaten snabbare än vad vi ökar intäkterna. Det vill säga vi har bättrat marginalen, vi har haft en ökad effektivitet. Så att en liten hiccup i fjol, och nu är vi tillbaka, tycker jag, på track här efter första kvartalet. Och här ser vi också tillväxten på den här, jag sa, de här blå staplarna, det är de återkommande intäkterna i form av de abonnemang vi har, de här väldigt stabila återkommande intäkterna, oftast förskottsbetalda ifrån våra kunder. Och den där röda stapeln som går lite mer upp och ner, det är de transaktionsbaserade intäkterna. Går lite mer upp och ner, men mixen av de här är intressant för våra kunder. Och där ser ni då staplarna även på hur det där ser ut organiskt och respektive förvärvat. Men vi fortsätter att växa på drygt 6% organiskt på de här viktiga återkommande intäkterna. Det var vad jag hade tänkt att säga just nu, och jag tänkte öppna för lite frågor innan vi släpper upp revisor. Jag har säkert några frågor, det är jag övertygad om.
Där hade vi någon fråga. Det kommer med en mikrofon där så att du hörs också. Ja, hej. Madeleine Nordqvist heter jag och representerar Folksam idag. Först ska jag säga tack för en mycket intressant presentation. Vi brukar ställa frågor kring miljö och klimat på bolagsstämmor. Och vi har sett att ni har gjort en analys av klimatrisker men också er påverkan på klimatet. Så jag tänkte höra om det varit några utmaningar med att göra den analysen och framför allt om ni ser några utmaningar med ert fortsatta klimatarbete för att uppnå klimatmålen. Utmaningarna är alltid i decentraliserade organisationer som vi har, så låter vi väldigt mycket beslut ska ligga nära kunder, de ska ligga nära medarbetarna. Så förvärvar vi in bolag, oftast ganska små bolag som inte har haft samma koll nödvändigtvis eller satt upp enskilda mål och sådär. Så att det är en liten så här kulturresa att förklara varför vi vill ha in den här informationen, men även att samla in den. Så att där är det alltid en liten utmaning i en växande koncern. Jag tycker ändå vi gör det ganska bra. Vi är tillbaka till det här liksom keep it simple, eller försöka hålla det lite enkelt, hitta saker som verkligen betyder någonting som vi dessutom kan förklara för affärsenheterna. Varför är det här viktigt? Så att det finns alltid en liten utmaning i det där, men jag tycker vi har lyckats ganska bra att få in den data vi behöver. Och sen då för att nå målen, ni ser där att vi hade satt upp mål till 2030, vi har kommit en bra bit på väg, vi är inte riktigt hemma där än, men vi försöker att få in liksom hållbarhet in som en naturlig del i beslutsfattande. Men då är det 3 perspektiv. Du har det ekologiska perspektivet, har ett samhällsperspektiv men också ett finansiellt perspektiv. Det ska ju liksom fungera på alla 3. Ibland väger det ena eller det andra över. Så att säga. Så att jag tycker vi har lyckats bra. Vi har med det i alla strategimöten som vi jobbar med. Liksom, hur jobbar ni med de här frågorna? Men också viktigt, hur jobbar era kunder med de här frågorna? Ni såg ett nedströms är ändå där vi har den stora påverkansmöjligheten. Så att det har pågått i några år, så jag tycker ändå det fungerar hyggligt bra. Sen man får ju alltid en sån liten turboeffekt från början, allting går så bra och så går det trögare på slutet. Så det tror jag väl vi kommer uppleva också, men vi är på rätt spår ändå. Andra frågor? Ska vi se om jag ser någon här. Göran eller Dick, ni ser sugna ut där borta. Du kan inte återkomma senare. Ja, vi har en fråga här. Åse. Vi har en mannen i slips. Ja, nej men här bakom dig. Hej, Joakim Celinder, representerar Swedbank Robur. Jag har lite frågor om era förvärv. 24-25 eller 23-24 så förvärvar ni 6-7 bolag. Det kändes som ni har fått upp speeden på att förvärva, och förra året så blev det 2 bolag. Jag tänkte om ni har någon kommentar på det och hur det ser ut 26, om det kommer fortsätta framåt. Absolut, vi förvärvade 5 bolag per år nästan de åren, och så var det 7 bolag till och med där 23 eller 24 förlåt, och så gick det ner till 2. Vi gjorde även något mindre tilläggsförvärv som vi inte hade med där, men 2. Och det är en effekt ska jag säga av 2 saker. Det ena är vi tyckte att allting såg ganska bra ut, och det här gäller även för kunderna. Så kom man in i året och så kommer den här Liberation Day, när Trump kommer med sina tullar. Det adderade till en osäkerhet. Det är inte osäkerhet i våra verksamheter. Liksom, vi mår ganska bra och tuffa på. Det är liksom styrkan i affärsmodellen. Men säljare av bolag vart också liksom avvaktande. Tänkte, är det här verkligen rätt timing för mig att gå ut? Som säljare av sitt företag så gör man det här bara en gång i livet. Man säljer det liksom en gång. Så att det var en återhållsamhet. Vi gjorde att många processer drog ut på tiden. En del ställdes in helt och hållet. Och det ser vi även i år. Så att säga. Det var ganska bra tryck där kring efter nyår. Vi såg ett inflöde och sen så ett Irankrig. Och då är det som en setback, det kommer samma sak igen. Vi adderar osäkerhet på marknaderna och så börjar man fundera, är det här rätt timing att gå ut? Så att en del är saker som vi upplever är förskjutna, det tar längre tid i alla processer. Och en annan sak är att vi försöker då ganska hålla tillbaka prismässigt lite grann. Vi tycker att liksom, vad är ett rimligt pris för ett mjukvarubolag? Ibland brakar det iväg något alldeles fantastiskt. Så att vi har faktiskt bommat lite fler, men det är en effekt av att vi är ganska disciplinerade i våran prissättning på företagen. Så att vi vet liksom vilken kalkyl vi kan leva med. Och sen ibland är det någon som är villig att betala mer. Ganska mycket mer.
Och då går inte vi med i de här liksom tokiga aktionerna och betalar för mycket, utan vi är tålmodiga, vi vet att det släpper. Vi har gjort 2 fina förvärv hittills i år. Men vi sätter aldrig upp några mål för vi ska förvärva 5 eller jag ska förvärva 7 eller vi måste förvärva 15% av omsättningen. Vi vill göra det, men inte till vilket pris som helst. Så att det är 2 komponenter. Det ena är osäkerhet och fördröjningar i processerna. Det andra är en prisfråga, så att säga, där vi då hoppas kanske att priserna kan komma ner lite grann och då blir nog vi blir framgångsrika istället. Ja, tack. Och så vill jag tacka för en fin stämma och bra anförande också. Tack. Nu ska vi se, var ni redo herrarna här på? Ja, förlåt, där har vi en fråga. Anders Nylund, privatinvesterare. Liten modefråga nu, det här med AI och programvaruutveckling. Hot, möjlighet, konkurrenssituationer. Ja, som jag beskrev lite grann, vi tycker det här är en ganska naturlig del, så att möjligheter finns det jättemycket. Framförallt tror jag för bolag som oss, vi har en hel del äldre företag hos oss, alltså med mjukvarumått mätt, så vi har en gammal kodbas eller något annat. Och här har vi fått fantastiska verktyg som gör att vi kan modernisera de här snabbare än vad vi förväntade oss. Vi kan titta, som jag sa, på inre effektivitet, vi tittar i vår egen kundtjänst. Så att här finns en mängd saker som kokar och bubblar och praktiskt som händer idag. Så att internt så ser vi massa möjligheter. Jag tror också att om vi tittar på konkurrens, ja, det kan komma nya konkurrenter, men många misstar sig lite grann och tänker att bara för att man kan koda mycket billigare så är det liksom, kan man konkurrera på. Kod är en väldigt liten del av ett totalt erbjudande till en kund. Man ska erbjuda hosting, man ska erbjuda support, du ska kunna erbjuda massa olika saker. Liksom. Och allt det här ska paketeras och så ska det ju dessutom vara gjort utifrån den domänens kunskap så att den funkar för den här branschen. Så att koden är liksom en viktig del av det hela, men långt ifrån allt. Så att vi ser att vi kan hålla oss ganska bra liksom, utifrån den konkurrens som finns. Men konkurrens har vi alltid haft. Sen kan det dyka upp någon mer. Men har du förtroendet från kunderna och håller dig på jour med tekniken, då ska du, och dessutom kommunicera med dina kunder, då ska du ha faktiskt, du är på en bättre plats skulle jag säga som ett etablerat företag idag än att vara en ny startup. Tack för ett bra svar. Se, Åse joggar in här. Du har en fråga där bakom dig, Åse. Ja, Johan Forsell heter jag också, representerar mig själv. Jag tänkte bara, alltså notera några av de här förvärven här, det var rätt olika, alltså relationen omsättning personal skilde ganska mycket. Jag tror det var 56 anställda på de där på 138 miljoner i omsättning. Om det var 100 på dem med 100 och sådär. Alltså är det här med effektivitet du pratar om, kan det innebära också att det blir uppsägningar och sånt där när ni köper ett bolag, eller hur? Det är ingenting vi går in med liksom som nu ska vi köpa någonting för att liksom, så att säga, vi köper fina bolag från början, de är lönsamma och de 2 exemplen, det var ganska bra att du nämnde dem. Det ena är då nästan 92 anställda och 100 miljoner, det är NMG i Polen. Jag ska säga att kostnadsbilden i Polen är ju lite annorlunda än vad den är här i Norden till att börja med. Och sen har de en affärsmodell där de faktiskt kan fakturera en stor del av de här insatserna till sina kunder, för de har en lite lägre andel återkommande intäkter, ungefär 45-50%. Så att vi tar liksom betalt för alla de där timmarna, så att den relationen är liksom helt okej och i balans i det bolaget. Och det andra du nämnde var Infometric som är här i Sverige. Där är det nästan det omvända. Där säljer man så här IMD-lösningar som är individuell mätning av till exempel el, värme eller vatten i bostadsrättsföreningar. Hoppas att alla ni som sitter i en styrelse i BRF-erna har våra produkter där från Infometric. Det är ju en besparingskalkyl man gör, men då säljer vi ett helt projekt inklusive de här undermätarna. Och det är klart att det drar upp omsättningen, men vi behöver inte vara så många fler anställda. Så att det är här som är det fina, vi kan liksom ha bägge de här affärsmodellerna, för de bygger ändå på att det är en standardprogramvara i grunden. Så att vi kan se lite olika ut i företagen, så att det är verkligen inte så här, allting är inte stöpt efter samma mall. Tack så mycket. Ska vi se om vi hade någon mer. Nu, Göran, varsågod.
Fint. Tack för en väldigt fin presentation, fyllig. Likadant med årsredovisningen. Så Den är fyllig. det blev inte så många frågor kvar. Men en fråga, det var det här med återköp av aktier. Ni ska göra det varje år. Har ni gjort en Electroluxare och köpt dyrt? Eller har ni köpt när kursen har gått ner? Vi har väl två delar i det där. Det ena är att vi har ett förslag idag på stämman om att kunna liksom ett mer generellt ha ett som återköp som en del i en kapitalallokeringsdiskussion framöver. Det är ingenting vi har gått ut och sagt att vi ska göra. Men sen har vi köpt tillbaka aktier under åren och det är för att säkra de incitamentsprogram som finns. Vi har ju inga bonusar i traditionell bemärkelse utan personalen kan på frivillig basis investera sina egna pengar i ett aktiesparprogram. Och om vi håller kvar våra aktier över 3 år och om utvecklingen i bolaget är bra, då kan vi få liksom en sån här matchnings- eller bonusaktie i slutet. Och istället för att då chansa på att vad den ena är så köper vi tillbaka aktier för att säkra att vi har liksom likviditet och kan leverera de där aktierna. Så det är de återköpta aktierna. De är för att, så att säga, trygga leveransen av framtida bonusprogram och då köper vi dem i samband med varje kvartalsrapport. Så det är väldigt reglerat, det står i alla villkoren som finns i det här programmet. Direkt vi släpper rapporten 4 gånger om året så får vi köpa aktier. Och då blir det den kurs som är där och då. Och det här ska ju diskretionärt, ingenting som vi från bolaget gör, vi har ingen hand i det där utan banken som har till uppdrag att göra det ska ju försöka köpa det utan att påverka så att säga, prissättningen. Min fråga var nog egentligen, vad blev priset 2025? Blev det dyrt eller billigt? Det är med att det köptes under ett antal perioder. Nu ska jag se om jag tar det ut i huvudet. I snitt 360, 370 kanske. Det var ju godkänt. Vill du att det skulle vara högre eller? Nej. Det där lät riktigt bra. Sen undrar jag, seniora obligationer, vad är det för något? Ja, det låter som att de är gamla redan från början. Det är de inte, utan de är nya. Nej, men seniora obligationer som vi har, det är alltså att de är utställda av ett bolag som oss och så är de inte säkerställda på något annat sätt än genom de liksom, villkor som finns. Så i vårt fall så är det att vi inte, det finns en del inskränkningar i vad vi som bolag får göra. Men de är seniora och icke säkerställda obligationer. Så att vi har ju ställt ut 2 obligationer. Så att det är liksom att de är fritt överlåtningsbara, de finns där på marknaden och de är inte säkerställda på något annat sätt än det som framgår av villkoren där. Bra, förstod jag det. Senior, jag tänkte på dikt och så då. Jag kanske har frågat någon gång förut om den malmkroppen. Alltså ni går in i små bolag och då kan man ju fråga, hur anrikar ni den här malmen till ädla metaller? Gör ni styrelsearbete eller hur? Ja, där är det mer traditionellt. Vi är ju minoritetsinvesterare i en del bolag i tidigare skeden. Vi kan investera mindre summor pengar och mot mindre andelar. Och då är det mer ett traditionellt styrelsearbete där vi försöker att hjälpa till. Vi öppnar dörrar, vi ser till att kontakta liksom de vi kan och jobba till mer traditionellt där. Men där är vi alltid minoritetsinvesterare. Får jag ta en fråga till? Eller är ni less? Ta en till du. Ja. Jag är inte riktigt säker på om jag förstår den själv. Men för några år sedan, Rusta och Coop och några till firmor fick bekymmer för att deras dataleverantör hade blivit hackad. Och då är frågan, hur säkerställer ni att skydda era kunder? Så att inte data kommer ut och även det som är internt i det här, eran kunds data, så inte det heller kommer ut. Och jag tänker då på den här gravstenarna ni har i Norge. Ja, inte bara gravverksamheten i Norge, men det är en väldigt bra fråga. Säkerhet är ju någonting som vi tar på största allvar och som är bland de saker vi investerar väldigt, väldigt mycket i. Sen kan man aldrig ge några garantier. Bovarna där ute är kluriga.
Men det är en sak när vi tittar på bolag, så innan vi ens förvärvar dem så gör vi en skanning och så bildar vi oss en uppfattning över vart ligger den säkerhetsnivån. Och vanligtvis är mindre bolag som är privatägda har lite lägre säkerhet, så det är faktiskt en bisak som vi bidrar med när de kommer in till koncernen, i att höja säkerhetsnivån på de här produkterna. Och vi har något som vi kallar en security baseline, där vi har en koncernpolicy som säger en viss nivå av säkerhet ska finnas i varje bolag. Och kan de inte göra det själva, då kommer vi sätta dit resurser för att liksom höja dem till den lägsta nivån som finns. Så att vi jobbar väldigt mycket med säkerhet och vi säljer en hel del på säkerhet, men man kan aldrig lämna några garantier på att det inte sker. Tack. Då har jag en liten fråga till ordförande. Den här punkten 19, kan du utöka den till 19,5? Jag har en liten fråga där. Nu har du varit med själv och godkänt dagordningen, så att jag får väl säga, vad tycker du själv då? Jag tycker det är en lysande idé. Och vad skulle den halva punkten bestå av? Ja, det får du höra då. Jaha, ja, då blir det efter stämmans avslutande, då kommer en extra halvpunkt. Ja, tack. Okej. Dick hade en fråga. Därför jag såg ordföranden gick upp också. Det är egentligen ställt till dig. Ja. Nej, men jag tänkte ta upp och lyfta den här frågan om har ni slutat med företrädesemissioner? Alltså som vanliga aktiesparare kan vara med på. Det kan vi inte säga, men vi har inte gjort någon. Nej. Det tycker jag ni ska göra. Jag vet att det finns skäl för det, men jag har sett att det är många som kombinerar det nu. Och det tycker jag att ni har råd med också. Det som Jag funderar på. Ja, nej, men alltså det som har varit, det kan väl Olle svara på också i och för sig. Även om du nu ville sätta dit mig, Dick. Att vi börjar med så är emissioner måste vara på förekommande anledning, och vi har inte haft något kapitalbehov, utan vi har kunnat lösa det då genom både interna, alltså våran eget kassaflöde i första hand, våran bankfinansiering i andra hand och obligationerna i tredje hand. Så att vi har inte haft något behov av att göra emissioner, så att det bästa är väl att inte behöva göra några överhuvudtaget. Det beror på det. Men nu har ni väl gjort riktade emissioner? Inte det sista, nu ska vi se, nästan över 1,5 år sedan sist. Ja. Men då gjorde ni ingen, då fick man inte vara med på den. Den som var för 1,5 år sedan, nej, den var en riktad. Nej. Men jag kan ju i varje fall säga så att nästa gång ni gör någon riktad så kan ni även kombinera det med en företrädesemission. Så att vanliga aktiesparare kan vara med. För det som sker är ju när ni gör riktade emissioner, det är ju att det blir så att säga att man förlorar på det. Det blir en utspädning som gör att man förlorar. Det blir en utspädning, men de görs ju inte till någon rabatt. Eller i mycket begränsad rabatt i alla fall, de riktade emissionerna. Sen är det väl så också att aktier finns till försäljning varje dag, så vitt jag vet, på börsen. Så det finns ju möjligheter att vara med ändå. Tänk att det vet jag också. Ja. Tack så mycket. Då går vi vidare. Och vi ska fortsätta, det är väl Rickard här. Nej, nu är det jag som är ordförande. Är det du som är ordförande? Jag tror det. Du ska lägga fram frågan, tänkte jag. Nu förstår ni hur jag har det. Så. Olle har hållit sin presentation och alla har fått möjlighet att ställa sina frågor just i det här anslutning till detta. Och med detta så ställer jag frågan då om stämman anser att årsredovisning och koncernredovisningen är framlagd i behörig ordning. Kan stämman konstatera detta? Tack. Och som framgår av årsredovisningen så har revisorn lämnat en revisionsberättelse utan anmärkningar, det som tidigare kallades för en ren revisionsberättelse. Och
Vi har vår huvudansvariga revisor här, Rickard Peters, närvarande, så jag ska be dig komma upp och presentera revisionsberättelsen och revisionens arbete. Tack för ordet. Aktieägare och stämmodeltagare. Jag heter Rickard Peters och representerar Deloitte som huvudansvarig revisor för Vitec Software Group. Och jag är här idag med min kollega Anders Ivstam. Kan byta. I revisionen så väljer vi ut ett antal fokusområden som vi anser har störst betydelse för den externa finansiella rapporteringen. Och här har vi åskådliggjort det i en så kallad fokuskarta. Och av de fokusområdena som vi har så anser vi då att förvärv och immateriella tillgångar samt då repetitiva intäkter varit särskilt betydelsefulla områden för 2025. Och de här områdena har vi då specifikt beskrivit i vår revisionsberättelse. Sammantaget då så anser vi att bolaget har väl fungerande processer, system och kontroller på plats för att i allt väsentligt säkerställa en korrekt hantering av de här områdena. Under 2025 så var det också första året där vi översiktligt granskat koncernens hållbarhetsrapport enligt de nya standarder som har kommit ut för noterade bolag. Och för Vitec-koncernen så anser vi då att energi och utsläpp enligt scope 1, 2 och 3 så kallat har varit de mest betydelsefulla områdena för vår granskning. Så om vi hoppar till nästa sida då så hittar ni vår revisionsberättelse och som vi sa här tidigare då en så kallad ren revisionsberättelse. Och den finns på sidorna 183 till 186 i årsredovisningen. Och vår slutsats från granskningen av bolagets externa finansiella rapportering är att denna ger en rättvisande bild av moderbolaget och koncernens finansiella ställning. Och vi tillstyrker därför att stämman fastställer resultaträkningen och balansräkningen för moderbolaget och koncernen. Och vi tillstyrker också att stämman disponerar vinsten i enlighet med förslaget i förvaltningsberättelsen och beviljar vd och styrelsens ledamöter ansvarsfrihet för räkenskapsåret. Och sen har vi då också, som jag sa, granskat bolagets lagstadgade hållbarhetsrapport och vårt yttrande avseende denna finns på sidorna 187 till 188 i årsredovisningen. Och vi bekräftar att hållbarhetsrapporten är upprättad i enlighet med årsredovisningslagen och då den nya ESRS-standarden. Dessutom bekräftar vi att bolagsstyrningsrapporten som finns också i årsredovisningen på 53 till 62, att den är upprättad i enlighet med årsredovisningslagen. Avslutningsvis då så har vi granskat de ersättningar som betalts till ledande befattningshavare och att de är i enlighet med de riktlinjer som ni aktieägare har beslutat om på de 2 senaste årsstämmorna. Och vårt yttrande avseende dessa ersättningar lämnade vi den 27 mars och vi anser att styrelsen och verkställande direktören under 2025 följt de här riktlinjerna som respektive årsstämma har fastställt. Och med det skulle jag gärna vilja tacka för ordet. Okej. Inga frågor till revisorn? Så är det väl möjligt kanske att få ställa en fråga om det skulle vara så. Absolut. Har det varit trevligt? Absolut. Ja, tack. Så, då ställer jag frågan om stämman anser att revisionsberättelse. Ska vi klicka någonting eller? Inte? Okej. Anser stämman att revisionsberättelsen och koncernrevisionsberättelsen är framlagda i behörig ordning? Tack. Nu klickar vi. Beslut om fastställande av resultaträkning och balansräkning samt koncernresultaträkning och koncernbalansräkning.
Och som vi har hört så tillstyrker revisorn att stämman fastställer resultaträkning och koncernresultaträkning för räkenskapsåret 25 samt balansräkningen och koncernbalansräkningen per den 31 december 2025. Kan därmed bolagsstämman fastställa detta? Tack. Vokalen, konsonanter där. Sen har vi beslutet om dispositionen beträffande bolagets vinst enligt den fastställda balansräkningen. Styrelsens förslag finns i kallelsen på sidan 78 i årsredovisningen. Och jag lämnar ordet till vår sekreterare Peter som kommer att redogöra för styrelsens förslag. Ja, jag kan bläddra fram en bild. På bilden så ser ni att till årsstämmans förfogande står 4 604 761 kronor. Och styrelsen föreslår att årsstämman beslutar om en ordinarie aktieutdelning om 3,68 kronor per aktie. Det blir totalt 156 344 798 kronor i utdelning och resten överförs i ny räkning. Och förslaget har tillstyrkts av revisorn. Kan stämman besluta enligt förslaget? Jag konstaterar att vi har beslutat så. Sen har vi beslut om ansvarsfrihet åt styrelseledamöterna och verkställande direktören. Och revisorn har ju tillstyrkt inför att bolagsstämman kan bevilja ledamöterna och direktören ansvarsfrihet för förvaltning av bolaget och dess angelägenheter under 2025. Sen vill jag uppmärksamma att det kommer att tas till protokollet att varje aktieägande ledamot samt verkställande direktören som är upptagna i röstlängden inte deltagit i beslutet så vitt det avsåg dem själva. Så jag kommer att läsa upp namnen på var och en av ledamöterna och vd och därefter får ni rösta ja eller nej till ansvarsfriheten. Så då frågar jag, kan stämman bevilja ansvarsfrihet till styrelseordföranden Lars Stenlund? Tack. Ledamoten Anna Valtonen? Tack. Ledamoten Birgitta Johansson Hedberg? Ledamoten Jan Fridman? Ledamoten Kai Sandbart? Ledamoten Malin Reusenars? Och verkställande direktören Olle Backman? Okej, ja. Jag konstaterar att stämman har beslutat bevilja ledamöterna och verkställande direktören ansvarsfrihet. Tack. Nu ska vi se om vi kan få upp valberedningens ordförande så ska han berätta lite grann vad vi ska besluta härnäst. Tack, herr ordförande. Innan vi kommer in på förslagen så tänkte jag kort redogöra för valberedningens arbete under gångna året och inledningsvis berätta att valberedningen har bestått av Thomas Eklund, Lars Stenlund, Carl Sundblad som representerar Kliens kapitalförvaltning samt undertecknad som representerar SEB Fonder. Och liksom tidigare år så har vi arbetat aktivt med att utvärdera styrelsearbetet och i det så ingår naturligtvis att ta del av den interna styrelseutvärdering som styrelsen gör, liksom att intervjua de olika ledamöterna. Och vi kan konstatera att valberedningen fortsatt är väl fungerande. Samtidigt så har vi under flera år arbetat med att förnya styrelsens sammansättning, bredda kompetensbasen och stärka internationell erfarenhet. Och vi har löpande träffat potentiella kandidater och nu väljer vi att föreslå 2 nya styrelseledamöter. Styrelseledamoten Birgitta Johansson Hedberg har samtidigt avböjt omval. Så med detta förslag så föreslår styrelsen därmed att utökas från 6 till 7 ledamöter.
Och valberedningens samlade bedömning är att styrelsens sammansättning därmed på ett tillfredsställande sätt fyller nuvarande behov. Och jag ska också säga att valberedningen har vid framtagande av det här förslaget tillämpat vad som föreskrivs i punkten 4.1 i Svensk kod för bolagsstyrning om mångfaldspolicy. Valberedningen finner också att förslaget till styrelsesammansättning uppfyller de krav på oberoende som uppställs i Svensk kod för bolagsstyrning. Så med allt detta sagt så ska jag nu dra förslagen med början i punkten 11. Valberedningen föreslår om antalet styrelseledamöter samt revisorer att styrelsen ska bestå alltså av 7 ledamöter utan suppleanter samt 1 auktoriserat revisionsbolag som, till revisor för tiden in till slutet av nästa stämma. Vidare föreslår valberedningen under punkten 12 för tiden in till slutet av nästa stämma att styrelsearvoden ska utgå om sammanlagt 2 990 000 kronor. Tidigare 2 465 000 kronor. Varav 950 000 kronor, tidigare 890 000 kronor utgör arvodet till styrelsens ordförande. Och 340 000 kronor, tidigare 315 000 kronor utgör arvodet till var och en av styrelsens 6 övriga ledamöter. Vidare föreslår valberedningen att arvodet för bolagets revisor ska utgå enligt godkänd räkning. Och då kommer vi till punkten 13. Valberedningen föreslår för tiden in till slutet av nästa stämma omval av ledamöter Lars Stenlund, Anna Valtonen, Jan Fridman, Kaj Sandart, Malin Röisnars samt nyval av Jonas Ahlberg och Karin Gunnarsson som styrelseledamöter. Valberedningen föreslår vidare omval av Lars Stenlund som styrelseordförande. Ja, som ni hörde då så föreslår vi 2 nya ledamöter och närmare presentation av dessa finns på bolagets hemsida. Men eftersom vi har dem i lokalen så tänkte jag också att vi ber Karin och Jonas att kort presentera sig. Jag tänker att vi tar väl damerna först. Så det är väldigt roligt att vara här idag. Som ni hör så kommer jag från de södra delarna av landet, Skåne. Jag är civilekonom i grunden och har jobbat med ekonomi i hela mitt liv. Har lång erfarenhet från internationella koncerner, ofta i en decentraliserad miljö och mycket förvärvsorienterade. Som till exempel Akzo Nobel, Trelleborg, Telelogic och Hexpol. Jag avslutade min operativa karriär för några år sedan och då var jag CFO och IR-chef på Hexpol. Inte många av er som känner till Hexpol, men Hexpol knoppades av från Hexagon 2008 och vi hade då en tydlig strategi att vi skulle konsolidera gummiblandningsverksamheten i världen. Det är tung industri. Och vi hade omkring 3 miljarder i omsättning när vi gick till börsen och 10 år senare var vi uppe på 14 miljarder. En kombination av organisk tillväxt och med väldigt många förvärv i det. Och vi ökade lönsamheten från 10 till 15% under den här året. Och det ska man ha med sig att alla bolag som förvärvades hade betydligt lägre omsättning. Så det är lite grann om min bakgrund och idag så sysselsätter jag mig med styrelseuppdrag, lite olika branscher. Klara Bo, hyresfastigheter, Bulten, fästelement till bilar. Ependion gör operatörspaneler och switchar, de har 2 helt olika ben. De bolagen är börsnoterade och sen är jag även verksam i Sibes som gör hissar. Och det är ett privatägt bolag i Nalkabolag. Några frågor så finns jag här. Tack Karin. Ska Jonas presentera sig också. Jonas Ahlberg heter jag och jag är från Stockholm. Till vardags så är jag vice vd på ett annat börsnoterat bolag som heter Lagercrantz.
är en serieförvärvare. Så jag har köpt många bolag där. Jag har arbetat där de senaste 15 åren. Det är dock ett bolag, vi köper egentligen inte mjukvarubolag. Vi köper andra typer av bolag. Men jag tycker mjukvara ska bli jättekul att sätta mig in i. Det var det jag gjorde före Lagercrantz. Då var jag delägare och hade ett eget mjukvarubolag. Vi hade en mjukvara för fabriksplanering och optimering av lager och inköp och materialflöden och sådär. Så jag har varit managementkonsult också. Civilingenjör elektro från KTH och läst till civilekonom också. Stort tack Jonas. Då trodde ni att vi var klara, men det är vi inte riktigt. Vi går vidare till punkten 14 där valberedningen föreslår i enlighet med revisionsutskottets rekommendation att Deloitte omväljs som revisor i bolaget för tiden in till utgången av nästa stämma. Och då har Deloitte meddelat att om stämman så beslutar så kommer Rickard Peters fortsatt vara huvudansvarig revisor. Avslutningsvis då under punkten 15 föreslår valberedningen att stämman beslutar i enlighet med det förslag till instruktion som återfinns i kallelsen till denna stämma. Det är alltså valberedningens instruktion och den reglerar i huvudsak valberedningens sammansättning och arbetsuppgifter. Och här föreslås endast vissa språkliga ändringar så att i huvudsak eller i allt väsentligt samma instruktion som tidigare. Ja, detta var valberedningens förslag, herr ordförande. Det kanske finns en fråga, så jag står kvar. Det går bra att ställa frågor till valberedningens ordförande. Glasklart. Har det varit kul? Fantastiskt kul. Okej. Allvarligt. Nu ska vi ta beslut. Så det är frågan om vi kan backa så vi kommer fram till beslutsärendena. Beslut om antalet ledamöter och suppleanter samt revisorer och revisorssuppleanter. Punkten 11. Och vi har hört förslaget kan stämman besluta i enlighet med valberedningens förslag rörande antalet ledamöter respektive revisorer. Fastställande av arvoden till ledamöter och revisorer kan stämman besluta i enlighet med valberedningens förslag om arvoden samt revisorerna. Tack. Val av ledamöter och styrelseordförande. Och vi kommer alltså att genomföra, som ni säkert kommer ihåg, individuella val av var och en av ledamöterna till styrelsen. Så jag kommer att läsa upp namnen en och en och så får ni rösta ja eller nej. Så jag frågar, beslutar stämman att till ledamöter för tiden in till slutet av nästa årsstämma välja undertecknad Lars Stenlund, Anna Valtonen, Jan Fridman, Kai Sandart, Malin Reusenars, Jonas Ahlberg och Karin Gunnarsson. Tack för det. Och kan stämman besluta att välja undertecknad till styrelsens ordförande? Tack. Jag konstaterar att vi har beslutat i enlighet med valberedningens förslag. Val av revisorer kan stämman besluta i enlighet med valberedningens förslag rörande val av revisorer. Tack. Och sen har vi beslut om instruktion avseende valberedningens sammansättning. Och kan stämman besluta i enlighet med förslaget? Tack. Punkten 16 då. Styrelsen har upprättat en ersättningsrapport som finns på hemsidan. Och styrelsen föreslår att årsstämman beslutar att godkänna styrelsens rapport. Så kan stämman besluta i enlighet med styrelsens förslag. Tack för det. Så har vi styrelsens förslag om bemyndigande för styrelsen att besluta om emissioner och dylikt. Så Peter ska få redogöra för styrelsens förslag i det här ärendet.
ärendena. Ja. Styrelsens föreslår då att stämman bemyndigar styrelsen att besluta om emission och bemyndigandet omfattar sammanlagt högst 2,5 miljon aktier av serie B med avvikelse från aktieägarnas företrädesrätt och ska inom angivna ramar kunna utnyttjas vid ett eller flera tillfällen. Finns det några frågor? Kan stämman besluta i enlighet med styrelsens förslag om bemyndigande? Tack. Jag konstaterar att vi beslutar enhälligt i enlighet med förslaget. Sen har vi styrelsens förslag till beslut om bemyndigande för styrelsen att besluta om återköp respektive överlåtelse av bolagets egna aktier. Och styrelsen föreslår att stämman bemyndigar styrelsen att vid ett eller flera tillfällen kunna besluta om förvärv respektive överlåtelse av bolagets egna aktier av serie B. Finns det några frågor i anslutning till förslaget? Kan stämman besluta i enlighet med styrelsens förslag om bemyndigande? Tack. Och jag konstaterar återigen att vi beslutat enhälligt i enlighet med förslaget. Sen har vi punkten 19. Styrelsens förslag till beslut om långsiktigt aktiesparprogram, långsiktigt prestationsbaserat aktiesparprogram samt därmed hängande beslut om förvärv och överlåtelse av B-aktier under programmen. Peter. Ja, Vitek har ju i mer än 20 år haft breda aktieprogram riktade till personalen. Och i den här formen med ESSP och Performance ESSP har de funnits sedan 2023 respektive 2024. Och ESSP erbjuds till alla anställda i Vitek-koncernen och förutsätter att man gör en egen investering i B-aktier i Vitek under 1 år genom ett månatligt sparande. Och efter 3 år så erhåller då den anställda tilldelning av B-aktier, så kallade matchningsaktier. 1 aktie per sparad aktie. Villkorat att man fortfarande är anställd och att deltagarna har behållit sin egen initiala investering i Vitek-aktier. Ledningen i kategori A till C har möjlighet att välja ett program som heter Performance ESSP 2026 istället för ESSP. Och kategori A till C, det är koncernledningar och vd:ar i affärsenheterna. Istället för 1 matchningsaktie så kan man då erhålla 0 till 4 matchningsaktier baserat på hur prestationsvillkor uppfylls. Så det innebär alltså en större risk för den anställde men också då en större möjlig tilldelning. Besluten kring de här aktieprogrammen, de är uppdelade på flera olika delbeslut. Och de första 2 besluten, det handlar om att säga ja eller nej till de här programmen. Långsiktigt aktiesparprogram ESSP 2026 och långsiktigt program Performance ESSP 2026. Punkterna C, D och E, det kan man säga följdbeslut av att man tar de här programmen. Och C, det handlar om ett bemyndigande för styrelsen att kunna besluta om förvärv av egna B-aktier. Och som Olle var inne på tidigare, så när vi har de här ESSP-programmen, så när den anställde själv har köpt aktier efter då varje kvartalsrapport, så då köper Vitek egna aktier. Och i och med att man köper vid ungefär samma tidpunkter så innebär det här att man säkrar upp en del av risken, den finansiella risken med de här matchningsaktierna och hur de utvecklas i värde.
Det handlar om att de här aktierna som man då har köpt själv, Vitec, att de kan överlåtas till deltagarna i det här programmet när matchningsaktierna ska delas ut. Och det handlar om ett bemyndigande för styrelsen att kunna också sälja sådana här aktier för att säkra kostnader för sociala avgifter med mera. Sen finns det då en punkt till, punkt F, som vi kanske inte behöver ta upp idag. Om det skulle visa sig att stämman röstar nej till C, D och E, då har man en alternativ lösning att säkra upp en del av den finansiella risken genom aktieswapavtal. Så att vi får se om den blir aktuell att ta upp. Har vi några frågor? Då ska vi gå till beslut här. Och då ställer jag frågan då, kan stämman besluta i enlighet med styrelsens förslag om punkt A, långsiktigt aktiesparprogram ESSP 2026? Tack. Kan stämman besluta i enlighet med styrelsens förslag enligt punkt B om långsiktigt prestationsbaserat aktiesparprogram Performance ESSP 2026? Hörde jag ja? Ja, okej. Jag får köpa en maskin. Punkten C. Kan stämman besluta i enlighet med styrelsens förslag om bemyndigande för styrelsen att besluta om förvärv av egna B-aktier i Vitec på Nasdaq Stockholm? Tack. Jag konstaterar att vi har beslutat enhälligt i enlighet med styrelsens förslag. Och så kommer vi fram till punkten D. Kan stämman besluta i enlighet med styrelsens förslag enligt punkt D om överlåtelse av förvärvade egna B-aktier till deltagare i ESSP 2026 och Performance ESSP 2026? Tack. Jag konstaterar att vi enhälligt i enlighet med styrelsens förslag har beslutat så. Sen har vi då punkten E. Kan stämman besluta i enlighet med styrelsens förslag enligt punkt E om bemyndigande för styrelsen att överlåta egna B-aktier för att till exempel säkra betalning av sociala avgifter? Tack. Och jag konstaterar att vi återigen har beslutat enhälligt i enlighet med styrelsens förslag. Och med det så kommer vi inte att ta upp punkten F, för den är mute i det sammanhanget. Och då kan jag konstatera att vi har gått igenom hela dagordningen som stämman så klokt beslutade att godkänna från början. Och jag avslutar här med stämman. Så nu är livesändningen avslutad, antar jag.